Tisdag. Okej, jag lägger till. Jag föräldrabokar tisdag klockan... Ja, vi kan ta på kvällen kanske. Nej, kvällskurs, fan. Hur... Okej, inte kvällen då. Onsdag är bra. Om inte då vi ska hjälpa Siri flytta. Fan, jag måste ju kolla upp det. Okej, men vänta, jag kollar när jag kommer hem. Kan du... Vill du påminna mig det? Jag ska försöka. Jag kan smsa henne. Jag har hennes nummer. Det är bra. Efraimsson, det är inte det. Henrik med K. Hej. Vi vill ha ekonomimöte nästa vecka. Funkar det för dig? I så fall, vilken dag? Vilken? Villan? Nej, nej, nej. Vilken dag? Så får jag ändra så att säga att jag och Sanna vill ha. Jag och Sanna. Va? Nej, jag menar allmänt. Så skickar vi.